Välkommen till Existentiell litteraturfestival. Ett samarbete mellan Uppsala domkyrka och Sigtuna stiftelsen. Samtalet som nu följer går under rubriken Att se på skapelsen är som att se Gud på ryggen. Naturen som en existentiell resurs. Och vi har glädjen att lyssna till David Thurfjell, religionshistoriker och professor i religionsvetenskap som 2015 kom ut med Det gudlösa folket, det postkristna, svenskan och religionen. Och nu är väldigt aktuell, får man säga, en mycket läst bok med Granskogsfolk som kom 2020, skriven inom ram för forskningsprojekt inom naturuppfattningar och sekularisering. Men mycket läst kan jag berätta från Sigtuna stiftelsens bibliotek. Han samtalar med Thomas Bannerhed som ni kanske känner igen genom hans debut Korparna som blev en succé och också har filmatiserats. Han är nu aktuell med en ny bok som heter En vacker dag. Där skildrar Thomas en vanlig dag i vårsprickningen från traltrastens första strofer i åttan till morkullans skuggliga flykt i skymningen. Och samtalet leds av Dan-Erik Salberg, programchef på Sigtuna stiftelsen. Varmt välkomna hit. För ett par veckor sedan så var jag långt uppe i den lappländska fjällvärlden. Det var sista kvällen på en fantastisk fiskevecka långt från all ära och redlighet tillsammans med tre vänner. Jag hade vadat ut en bit och stod mitt i ett sel där forsen rann ut i en av flodens lite större pooler. Det var alldeles stilla. Runt mig reste sig fjällmassiven på båda sidor och solen stod lågt och gav det där alldeles speciella ljuset som man bara kan uppleva i fjällen. Ögonblicket innan så hade en stor harr just gått upp till ytan och slukat min fluga. Och jag hade gjort ett bra mothugg och nu stångades den och bråkade lite för att ta sig loss. Eftersom jag hade fått så mycket fisk tidigare i veckan så kände jag att jag behövde inte vara så nervös för att tappa den här stora fisken utan kunde i lugn och ro koncentrera mig på att låta den simma av sig sina krafter innan jag lugnt och försiktigt kunde ta den i hoven, lossa flugan försiktigt och sätta tillbaks den i forsen igen. Och då, precis när jag står där med en riktigt stor fisk i andra ändan av fluglinan, hör jag det där karaktäristiska kacklandet och så landar två små lommar i vattnet 50 meter framför mig. Det var ett sånt där ögonblick då jag, om jag inte redan hade varit det, kände att jag nästan blev religiös. Thomas och David, har ni haft någon sån där att se skapelsen och att se Gud på ryggen upplevelsen, någon liten extraordinär naturupplevelse i sommar? Ja, jag fick möta kungsfiskare och en hel familj, antagligen 5-6 stycken, nere vid Mörrumsån i Blekinge. Och det var en upplevelse som liksom var öververkligt skön på något sätt. Jag hade sett kungsfiskare förut, men det kom ju ofta an på ljuset. Det här var sen eftermiddag, tidig kväll. Snett infallande, varmt solljus. Och de höll till i en åkrök där de hade häckat och ungarna var utflugna. Och de flög där fram och tillbaka, satte sig på någon kungsbräken buske eller vad det kan ha varit. Och lät sig beskådas i tubkikaren. Och den har ju en kungsfiskare, den har ju en lyster och en liksom gnistrande fjäderdräkt. Så att det väljer jag som ett ovanligt starkt möte i naturen. David? Ja, då kan jag väl ta, jag var i
Sarek. Och det var en väldigt regnig dag. Det var första dagen på den här vandringen. Det var otroligt regnigt och dimmigt och lite småkallt och vidrigt på många sätt. Och vi vandrade upp då genom upp till Karlfjället, flera timmars vandring i detta ogästvänliga liksom väder. Och kom upp på Karlfjället och det är där man vadar fram i någon sorts dimma, ser bara några meter, en sorts, det var en ganska mäktig känsla i och för sig det också, att det, att man liksom är i någon sorts landskap som är helt, det känns som att vara en dröm, för att man ser bara 10 meter åt alla håll ungefär, följer någon liten stig där. Det var fint. Och så plötsligt så kommer en front av något slag, eller någon det blåser upp där. Och så plötsligt så bara försvinner hela det här regnmolnet som vi befinner oss inne i. Och landskapet öppnar upp då och man ser, ja men, många, många mil åt alla håll. De här dalarna och stora fjällvidderna som öppnar upp sig. Och då, i den kontrasten då, liksom, då, det var ju så att man fick tårar i ögonen. Att se skapelsen är att se Gud på ryggen. Det är ju ett citat som har tillskrivits Carl von Linné. Jag vet faktiskt inte om det är han som har sagt det eller så. Men det är i alla fall det vi har valt som rubrik för det här samtalet. Naturen som existentiell rubrik eller resurs. Och jag tror kanske att det här samtalet kommer att kretsa en del kring skogen och kanske också fåglar. Men också tror jag kring naturen och språket och naturen. I alla fall så hoppas jag att vi ska kunna utveckla några tankar om hur det kommer sig att naturen har blivit den självklara platsen för många svenskars existentiella reflektioner. Jag heter Dan-Erik Salberg och arbetar ju till vardags på Sigtuna stiftelsen. Och David, du är ju aktuell med den här boken då, Granskogsfolk, med undertiteln Hur naturen blev svenskarnas religion. För att besvara den frågan så har du intervjuat, jag tror att det är 72 personer eller någonting. Ett 70-tal personer i alla fall, mellan 19 och 92 år. Och de tillhör alla vad du benämner som en urban medelklass. Och även om stoffet från alla de här intervjuerna kan sägas vara ryggraden i boken, så innehåller den också väldigt mycket annat intressant material som är hämtat både från svensk och internationell religions- och kyrkohistoria, men också från skönlitteraturen. Och har varit en fröjd att få läsa den boken. Och Thomas, din skönlitterära debut var ju med romanen Korparna som nämndes här. Där det finns mycket utav naturskildringar, men i romanens form, och lika så faktiskt i din andra roman som heter Lugnet, och vi ska återkomma till dem. Men det du är aktuell med nu är den här boken, En vacker dag, en lite mer klassisk långessä kan man säga, och som knyter an till den litterära tradition som har odlats av några av naturprosans mästare från 1900-talets mitt, till exempel Brusewitz och andra. Jag ska säga också att den är väldigt fint illustrerad av Mattias Bäcklin. Det är lätt att man glömmer illustratörerna i böcker. Nåväl, vi har ju träffats också tidigare, du och jag, i lite olika sammanhang. Du har varit författarstipendiat på Sigtuna stiftelsen och vi har delar också fågelintresset, så vi har skådat fågel tillsammans några gånger. Jag tänkte vi skulle börja egentligen det här samtalet med att göra ett litet experiment. Thomas, jag tänkte be dig läsa ett kort stycke ur En vacker dag. Det är noteringen 11:25 på förmiddagen, sidan 69. Och sen tänkte jag be dig, David, att ja, som forskare kan man säga då, tänka lite kring den här texten och tänka sig att det här kan vara en av dina intervjuobjekt. Som redogör för hur man känner inför naturen och kanske dra några slutsatser utifrån det som du har tagit med dig av dina erfarenheter och kunskaper efter att ha jobbat så länge med det här ämnet. Är det okej? Okej. Okay? Thomas, varsågod.
11 och 25. Kallkällan ligger lägligt till i skogsskuggan bara ett par meter in från Dyviksvägen. Vätter åt nordost gör den också, för bästa möjliga vattentemperatur året om. Jag lyfter bort locket, lossar kåsan från ryggsäcken och fyller den till hälften. Ser ytan stillna och mitt eget ansikte träda fram där nere. Konturerna blir tydligare, dragen klarna. Vem är det där? Som när man tagit sig in i ett ödehus och plötsligt får syn på sig själv i en kvarlämnad spegel på väggen och hajar till som inför en förföljare eller fiende. Som småfåglarna som angriper sin avbild i fönsterrutan. Lockelsen med att vara i naturen. Det är att slippa blicken på sig själv. Den som förmedlas av andra. Vad jag inbillar mig att de ser hos mig. Hur de bedömer mig. Trasten och Törnsgatan struntar i vem jag är. Om jag ser ut som en lodis eller greve. Går i pyjamas eller smoking. Och därmed gör jag det själv också. Så har Lovö blivit en tillflyktsort. En plats på jorden att ständigt återvända till. 20 minuter och 100 år från stan. Där jag kan vara den jag är. Gå var jag vill och se ut som jag gör. Där jag inte känner en människa, men ändå, eller kanske just därför, i någon mening är hemma. Okej. Det här var ju upplagt för Smash. Du har valt ett avsnitt här som passar perfekt med några av huvudtankegångarna i den här, i min bok. Vilken fin text. Då kan jag väl knyta an då till några saker. Det här var ju då lite av de här temana som du finns i det här avsnittet. Återkommer också förvisso i en långt mindre vältalig form då. Men hos många av de här som jag har intervjuat. Och att de är 72 vill jag bara kommentera innan jag ska återknyta. Att de är 72 personer är inte insignifikant. Det var 70 först och sen så fixade jag desperat två till intervjuer för att få komma upp i siffran 72. Därför att det här har nästan en sorts kabbalistisk bakgrund. När Mose går upp på Sinai berg och möter Gud, då har han 72 följeslagare med sig. När Imam Hussein inom islam gör sitt stora försoningsoffer i Karbala-öknen, så är det 72 följeslagare. Så att det är som en sorts, det finns en tradition i abrahamitiska religioner att siffran 72 knyter an till just att möta det heliga på något vis. Men och vad är det då de här 72 som jag intervjuat säger? Jo, men en sak då relaterar ju till det här att se sitt eget ansikte. I den här texten så är det ju spegelbilden i källan. Alltså att när vi... Narcissus om man så vill. Ja, från början. Ja, lite kanske. Alltså att man talar om landskapet, man tittar ut i landskapet. Och i det mötet så är det två landskap. I våra intervjuer så är det två landskap som det handlar om hela tiden. Det ena är det yttre landskapet, skogarna och bergen och vattendragen och sådär. Och det andra är det inre landskapet. Alltså i bemärkelsen det egna inre livet, ens egna relationer och personliga utveckling och ens egna sorger och ångestämnen och sånt där som återkommer om och om igen. Så att om man frågar om skogen så svarar folk om sig själv på ett väldigt tydligt sätt. Och det kan man säga fångas i den här, att man tittar i en källa, det är någonting annat än mig, men det jag ser där är också mig själv. En annan tanke som jag fick utifrån den här textsekvensen var det här med att inte vara sedd, som är lite, drar lite åt ett annat håll. Att man är ensam i naturen, till skillnad från i stan eller i en kyrka till exempel. Vi har frågat folk om hur de upplever skillnaden på att vara i ett kyrkorum och att vara ute i skogen till exempel. Och då återkommer det att
man kan ju tycka om båda liksom, och de har snarlika kvaliteter, men i kyrkan kan man bli väldigt självmedveten. Man vet hur man sitter, man känner sin kropp. Medan om man går ut i skogen, här känner jag verkligen igen själv, det tar bara några sekunder så har man slutat tänka på sin hållning. Man bara är där liksom. Man blir någon sorts naturligt djur som är i sin kropp. Och det är ju då en sorts, man kommer bort från de här sociala kraven på något vis, eller man upplever det så. Och sen så den tredje grejen som jag kan knyta an till är den här formuleringen 20 minuter och 100 år från stan. Och det här 100 år, därför att åka ut i naturen för många av de här urbana människorna som vi har intervjuat, det handlar också på något sätt om att åka tillbaka i tiden. Alltså tillbaka till sin egen barndom. Många har introducerats till skogen i barndomen. Det är en plats som är associerad till lyckliga barndomsminnen och sommarlov och morfar som tog med en på fisketurer och sånt där. Och man återknyter till det där, och därmed återknyter man också till tidigare generationer och till ens föräldrar och mor- och farföräldrar och till någon sorts autentiskt liv då, som man känner har gått förlorat i den moderna tiden. Ja. Hur kändes det att bli analyserat på det här sättet, Thomas? Ja, själva texten är ju i hög grad biografisk, så att lite orolig var jag kanske, men jag tycker att det var en adekvat och fin analys. I de här intervjuerna och i människors beskrivningar av vad naturen ger dem, så handlar det ofta om det här med sammanhang och ursprung och känslor av vördnad och bävan och förundran och sådär. Och till och med om jagupplösning, alltså sådana här begrepp som man lätt kan koppla egentligen till religiösa begrepp. Men bara undantagsvis så talar man i religiösa termer. Och hellre så märker man att de tystnar lite inför för att tala om andlighet. Och även om det är så att säga, sekulära svenskar som ändå har ett något slags förhållande ofta till kyrkan. Man gifter sig där, man iakttar högtider med religiös bakgrund och så. Du skriver någonstans att många av oss har en i tystnad höjd djup relation till naturen. Vad betyder det? Ja, det är flera sorters tystnader då som höljer denna djup relation. Och dels är ju det att man vill vara, man går ut till, det är inte så tyst i skogen i och för sig, men man söker upp någon sorts tystnad. Den upplevelse som är omgiven av tystnad. Men det är en annan tystnad, det är också det här att man inte vill klä den i ord. Man vill liksom inte, det finns en stor risk då att man pratar sönder den här upplevelsen. Som kanske gäller alla religiösa eller djup. Existentiella upplevelser eller kärleksupplevelser och sånt där. Och det där kan man ju se på ganska handgripligt liksom, om man tänker på vad språket gör med erfarenheten när det först utvecklas. Nu finns det ju poeter då som Thomas och som kan hitta vägar tillbaka genom poesin och konsten. Men språket är ju för de flesta, i vardagen i vilket fall, ett sorts kommunikationsmedel som förenklar tillvaron. Ta det här och som därmed också plattar ut den. Man kan ta ett exempel. Ta det här med ett träd. Tänk er ett litet barn som växer upp och som har en relation till ett träd. Man har varit där, man har känt barken, man har smakat trädet, man har känt doften av liksom krossade löv. Man har minnen av hur det känns i kroppen att klättra, ljudet av vinden som rasslar i löven. Minnen av sina föräldrar som har lyft upp en där till klättergrenarna och sånt där. Det är en otroligt komplex erfarenhet det här med ett träd. Och sen så när det här barnet då erövrar ordet träd, då kommer förmodligen det här ordet av. För oss flesta, när vi hör ordet träd, då ser vi framför oss en stiliserad bild av ett, liksom, en visuell bild av ett stiliserat träd med en krona och en stam så här. Så att det är som att ordet plattar ut denna rika erfarenhet och blir bara en liten del av det. Kanske inte ens den mest viktiga.
Och i ur ordet träd försvinner då kanske doften av bark eller minnet av hur spännande det var att klättra i det där, eller vad det nu kan vara. Så språket liksom på ett väldigt handgripligt sätt plattar ut världen. Och om man då ska använda språk om sånt som är de här multimodala eller hyperrika erfarenheter, så blir det svårt. Och då tystnar man då. Jag måste ändå hänga kvar lite i den där frågan om språket och kopplingen ändå till det vi kallar då en religiös tolkning eller upplevelse av en existentiell upplevelse. Och det, är det så att du egentligen tänker dig att de flesta i någon mening är troende, men antingen generade över att tillstå det eller saknar de här språkliga verktygen för att uttrycka det på ett sätt som går liksom utanför de religiösa konventionerna? Förstår du hur jag tänker? Ja, och då beror ju det på vad man menar med troende. Om man tänker en person som lever innan sekulariseringen, eller om man säger det, ett samhälle där alla, där religionen då, om det nu är kristendom i första hand då för i Sverige, där religionen är som ett sorts som vattnet för fiskarna, det är en självklar del och alla är liksom med i den här, då är inte det en så viktig distinktion om man är troende eller inte troende. Och det som har hänt då med i vår språkliga utveckling i och med moderniseringen och sekulariseringen är ju att religion har kommit att bli en mycket mer avskild och distinkt del som man måste ta ställning till. Och lite av det har ju att göra med, är ju lite som att religionen blir en sorts sån här halmgubbe. Alltså det skapas en sorts fantasibild av vad det innebär att vara religiös. Att vara troende eller kristen eller religiös, att vara religiös är kopplat då till massa ställningstaganden, politiska, moraliska, världsbildsmässiga ställningstaganden som man inte riktigt kanske vill kännas vid. Så då blir det en identitet som blir väldigt mycket svårare att känna igen sig då, att vara kristen då eller religiös. Och med det, och där hakar också alla dessa ord på. Så ordet Gud då, man kan säga att det blir belastat. Ordet Gud blir belastat, ordet tro blir belastat, ordet andlighet också blir belastat. Och ja, men det finns ju många bekännande kristna som är präster och aktiva kristna som till och med de kan känna att på frågan är du kristen? Ja, men jag måste förklara vad jag menar med det. Eftersom ordet är tillskrivs massa positioner som man kanske inte vill kännas vid. Och då vill man också, det här är också ytterligare en sorts tystnad och ytterligare en anledning till att försöka undvika det här. Det var någon intervjuperson som sa så här, men kom inte och gegga ner det här nu. De frågar, skulle du säga att det är Gud här? Nej. Kom inte nu och gegga ner här min djupa existentiella, högst personliga erfarenhet med massa etiketter och knyta anden till några kyrkor här som jag har ett tvehågset förhållande till. Så det finns en känslighet kring de här orden. Och det tror jag är kopplat till vår moderna historia. Känner du igen något av det där, Thomas? Ja, för mig har ju språket blivit kanske lite tvärtom då, en väldigt viktig del av naturupplevelsen. Vilket väl möjligen beror på att min väg in till naturen och fåglarna så att säga började med litteraturen. När jag skulle skriva Korparna så tröt fantasin som vanligt. Och jag fick då idén att pojken Claes skulle vara fågeltokig. Och för att kunna gestalta det så var jag tvungen att ägna mig åt ganska omfattande studier, både i text och i fält. Så att jag gick runt och antecknade allt jag såg och hörde på detaljnivå. Och det har blivit mitt sätt även efter det att möta naturen, att språksätta intrycken. Jag är liksom för rastlös, tror jag, eller lite för nervös för att bara gå runt i största allmänhet. Så för mig förstärks nuet, sinnena skärps när jag antecknar
exakt det jag ser och hör. Om en fågel lyfter, hur ljuset faller. Hur låter det i lövverket på olika träd när det blåser. Då är jag ett med naturen. Så att det är min ingång. Ja, vilket ju beror kanske på att jag också har blivit författare. Alltså att det är så förknippat med språket. När jag läser dina böcker, Thomas, så tycker jag verkligen att man kan se det här temat naturen som en existentiell resurs tydligt, fast på lite olika sätt. Din nya bok är ju en slags fältrapport, en tankebok. Och den upplever jag som väldigt harmonisk, det ska vi säga lyckligare än dina romaner. Och kanske har det att göra med att i en vacker dag så finns det inte så mycket som konkurrerar med fågellivet. Mellan fågellivet och naturen för huvudpersonerna i både Korparna och sen i din uppföljare, den som heter Lugnet, snarare representerar en slags flykt ur en upplevd tvångsmässig tillvaro. Mm. Som hos Klas i Korparna, eller ja, där ornitologin blir en slags tröst och komma ifrån någonting. Men eller hos Urban, där ornitologin blir en hållpunkt eller någon slags ordning i en ångestladdad tillvaro. Han samlar ju in fågelägg. Precis, jag tänkte, bara berätta lite grann om de här två karaktärerna utifrån det här perspektivet? Ja, för Klas är det ju så att han inte vill vara hemma på bondgården. Han känner att han inte duger någonting till och han är rädd för sin far som är psykiskt sjuk. Och då blir fåglarna liksom en livlina för honom, tänker jag mig. Han vill ju på något sätt kanske till och med bli fågel. Och det som tänder det där, det är nog inte liksom den här frihetsklichén som man kan känna ibland att man förknippar fåglarna med, utan när han inser att nästan alla fåglar måste flytta hemifrån för att överleva. 90% eller något sånt där. Alltså alla flyttfåglar. Och det vill han nog bli helt enkelt. Han vill bli en flyttfågel. Och han studerar ju taltrasten till exempel. Det börjar boken med att han möter taltrastarna och deras bo inne i skogen. Ganska nära huset. Och då har han precis suttit på en stenmur och fattat en sorts beslut. Andra sidan stenmuren är människans ordning, det odlade landskapet, lantbruket. Andra sidan stenmuren som han då väljer är den vilda, oförutsägbara skogen med taltrasten som häckar. För övrigt Smålands landskapsfågel också, så att passade bra. Sen i Lugnet så handlar det om en kille som heter Urban och som vill vara urban, leva upp till sitt namn. Men han är ensam och har det svårt med relationer, blir övergiven på ett sätt som han inte kan hantera. Och han har haft ett naturintresse från barndomen som kanske påminner om Klas lite grann. Men det blir så att säga inverterat på något sätt i hans mentala kaos. Så att han sätter sig före då att bli en framstående äggsamlare. Och åker land och rike runt för att röva borna på ägg. Och det får man inte göra. Jag har till och med fått frågan efter den där boken om det inte var jobbigt att klättra upp i träden för att och då kan jag understryka att det har jag aldrig gjort, utan det är ett gediget forskningsarbete skulle man kunna säga på museer och så för att få reda på hur alla de här äggen ser ut och hur de väger. Och du har inte varit upp och klättrat i fågelbonen? Jag har inte rört något fågelbonen. Får jag fråga dig en sak om det här med språket, att språket är med hela, upplever du att språket är med hela tiden i ditt liv? Alltså, det är inte som om du står inför en stjärnhimmel eller vad det nu kan vara, en
en morkulla som dyker upp som en skugga är, och du liksom bara är i den upplevelsen. Är språket en del av det då? Ja, det är intressant. Alltså, jag kan nog inte säga att språket är med inne i stan alls på samma sätt. Där går jag mest och irriterar mig på alla elsparkcyklar och sånt där, och de har jag ingen lust att... Ofta är det ju så fula ord också i stan, alltså cirkulationsplats och hårddisk och sånt där. Techjätte heter de stora företagen nu för tiden. Men när jag kom ut i skogen, i naturen, då är språket med mig hela tiden. För att där finns det ju en skönhet också i liksom själva namnen och termerna. Det var nog det som jag gick igång på, tror jag, från början. När jag försökte självbilda mig. Alltså att fåglarna har en vingspegel och en blinkhinna och en undergump. Och att de heter sånt här som... aftonfalk och sommargylling och småfläckig sumphöna och sånt. Det tyckte jag var fantastiskt. Så att det bidrar nog också till mitt språkliga intresse för naturen. Att det finns en skönhet i det som omger naturen och fåglarnas värld. Även insekter, alltså sorgmantel. Och det är ju... ja. Naturen har liksom lagt beslag på alla de vackra orden, och sen får vi nöja oss med det som blev över. Jag växte ju upp bland får och svin och så, det kan inte mäta sig med sommargyllingen. Men jag tänker på det, alltså, din uppväxt är väl, liknar ju Claes i Korparna. Ja. I ett småbrukarmiljö, slutet av 70-talet. Och jag tänker på att Claes i den berättelsen, han dras ju mot det moderna. Han vill därifrån, han vill inte överta gården. Och hans naturintresse och intresset för fåglarna blir en slags terapi, en flykt för honom, tänker jag. Medan skillnaden mot hans pappa då, och generationerna före, där man såg på naturen mer som någonting som var nödvändigt för att överleva. Hur mycket virke kan jag få ut av den här skogen och så. Och som jag förstår när jag läser din bok, David, så är Claes förhållningssätt i Korparna det du kallar den romantiska natursynen. Det liknar det i alla fall. Den romantiska blicken på naturen. En ganska modern sätt att se på naturen. Men i den här omvandlingen så romantiserades, om jag förstår dig rätt, inte bara naturen, utan man kan också tala om en romantiserad syn på nationen och på religionen och i vårt fall kristendomen. Och att det här är en slags parallell utveckling. Har jag fattat dig rätt där? Ja, alltså jag tror att i den här omvandlingen från ett självhushållande industri eller självhushållande bondesamhälle till en modern industrination som Sverige och många andra länder genomgår från förra sekelskiftet eller kring då. I den omvandlingen så sker också en sorts mentalitetshistoriskt skifte där individualismen och vad jag kallar då den här känna efter kulturen är en väldigt viktig del. Och det betyder att man börjar, man tänker ofta det här, på det här som att det liksom världen avförtrollas och förlorar sin själ och sånt där. Och det finns ju, det är liksom det vanliga berättelsen om sekularisering. Men det finns också en utveckling som går i helt motsatt håll. Nämligen att man börjar betona vikten och bejaka vikten av det inre livet. Inte bara för överklassen utan för alla människor. Och i den framväxande liksom urbana medelklass som växer fram i det här skiftet så börjar man att känna efter väldigt mycket. Ordet, och man börjar relatera till saker på ett känslomässigt sätt. Och det här har ju att göra med att man i det nya samhället behövs som individ. Och man ska konsumera och man får pengar och tid att liksom fokusera på sitt eget inre. Och en del av det här fokuset på det egna inre livet är ju då konsumtion, det klassiska. Varje gång man konsumerar, man går och ska välja en tröja och måste bestämma om man ska välja prickig eller randig eller vilken färg det ska vara. Då måste man ju liksom känna efter innan. Vad är det jag tycker om? Vem är jag? Vad vill jag? Vad är det jag har? Och det här är en sorts kompetens då, en sorts
konsumentkompetens kan man säga. Att identifiera vad man vill och att agera på det. Och jag vet inte om ni har äldre släktingar som har en kontakt, eller om ni minns äldre släktingar som hade en kontakt tillbaka till det gamla bondesamhället, eller som inte är så mycket en del av den här moderna kulturen. Då kan de ha väldigt svårt för att liksom säga vad de tycker och vad de vill om olika saker. Vad tycker du om konst? Eller man kan känna sig helt så här främmande inför det här, för man har inte övat upp den konsumentkompetensen. Och det där kommer då att påverka också hur vi relaterar till religionen då, till exempel. Så att när man går i gudstjänst eller går på jul, i julottan på juldagsmorgon, så börjar folk att utvärdera och känna efter. Vad tycker jag om det här egentligen? Och så tänker man så här, men det här berör inte mig. Jag vill hellre vara hemma och käka rostat bröd och ha frukost på sängen. Och då kommer man inte till julottan nästan. Så att, och det beror inte på att man alltid har tyckt om julottan så otroligt mycket, utan att man nu börjar utvärdera allting runt omkring en. Och samma sak gäller då naturen. Så att om man tänker sig i det gamla bondesamhället, då levde man ju med naturen. Det var ju en arbetsplats. Man gjorde vad man var tvungen att göra där. Och man hade den här praktiska blicken på naturen. Då. Man kan ju ha älskat den då också, fast med en lite annan blick. Men i det här moderna, urbana som växer fram, då relaterar man till naturen efter hur den liksom berör en. Och det där är ju väldigt påtagligt då, hur man bygger. Det kommer ju på 20-talet då, i Paris, det första exemplet, där man bygger en spårvagnslinje som går ut till ett naturområde. Och där kan man stå på en liten bänk som är i ordning gjord vid ett räcke och titta ut över en äng då. Så man är inne i stan och då tittar man i skyltfönster och man tittar på museer och sen så åker man ut. Och så tittar man på naturen med samma blick. Och för de som höll på att harva jorden där får det väldigt märkligt att det kommer de här borgarna från Paris och liksom titta på dem på det här sättet. Men det är den utvecklingen. Och den här, ska vi säga, romantiska blicken, jag väljer att använda det ordet eftersom du själv har det. Det är ju ett väldigt antropocentriskt perspektiv, alltså ett sätt att se på naturen utifrån oss människor helt enkelt. Men idag finns det ju också ett ekocentriskt, eller man kan kalla det djupekologiskt sätt att förhållningssätt, där människans plats är förminskad och man talar om naturens rättigheter och så. Vad säger ni om det? Var det något som dök upp hos dina intervjupersoner? Ja, de har lite av det, men det som är det dominerande hållningen är, alltså, grejen är då att både det traditionellt kristna, det moderna industriella liksom naturexploaterande perspektivet och det romantiska är antropocentriska, människocentrerade perspektiv. Och det här ekocentriska då, liksom som tänker sig att naturen finns där i sin egen rätt, att den har ett värde oberoende av oss, utmanar ju då en lång tradition av antropocentrisk förhållande till naturen som har kommit i massa olika tappningar. Förut kallar man ju vissa djur för skräp. Alltså, det finns apropå fisk, det finns ett uttryck skräpfisk. Alltså fiskar som inte vi kan använda, de är då skräpa, de är helt meningslösa. Allt som inte direkt kan gagna oss, ska liksom bara, de kan man bara utrota direkt. Och det är ju den attityd som har präglat vår naturhållning under de senaste 150 åren i varje fall. Och det ekocentriska är liksom på gång och man kan ana det förstås i debatten och liksom de mest hypade filosoferna och ungdomskulturen och sådär. Men det är ju fortfarande inte någonting som har brutit igenom på bred front. Vi har ju fortfarande ett industriellt skogsbruk och jordbruk. Och vi äter mer kött än någonsin och flyger mer. Eller kommer väl snart göra igen. Så att det är på gång. Men det har ännu inte kommit att dominera på något sätt. Vi skulle kunna prata hur länge som helst om det här. Det finns många spår som jag får hoppa över här nu. Men jag vill ändå mot slutet här knyta an till en sak som förenar er båda. Och det är så att titeln på din bok, David, Granskogsfolk, det är ju myntat av poeten och författaren Harry Martinson. Och jag vet att han betyder mycket för er båda.
Och vi har pratat om språket och hur språket kan tjäna oss, eller så att säga, kopplat till naturen och kan också förstärka naturupplevelser och så. Ni citerar honom båda och ni uttrycker båda er beundran för hans sätt att fånga det essentiella i naturen. Kan inte berätta kort om ert förhållande till Harry Martinson och vad som får er att ständigt återkomma just till honom? Ja, det skulle egentligen behövas långt, men det får bli kort. Det var så att jag upptäckte hans naturprosa. Jag hade ju läst hans romaner och många diktsamlingar. Men hans naturprosa väckte något hos mig. Han gav ut 3 böcker på 30-talet och en på 60-talet som hette sådant som Svärmare och harkrank och Utsikt från en grästuva. Och det som jag drabbades av var hans oerhörda förmåga att förädla intrycken av ganska vardagliga, nästan triviala möten i naturen med stråna i en grästuva eller en skalbagge i skogen. Att förädla de intrycken till ordkonst helt enkelt. Innan dess så hade jag nog trott att det måste vara något alldeles märkvärdigt om det ska komma i en skönlitterär bok. Men det är ju språket som gör det. Och i Korparna finns det till exempel i början av boken nästan en hel sida om ett asplöv som Claes nyper av och sitter och tittar på mot solen, drömmer sig bort till fjärran djungler och sådär. Och det hade aldrig fallit mig in utan Martinsons naturprosa att skriva en sida i en roman om ett asplöv. Så det får jag tacka honom för. Den blicken. David? Ja, men jag har också uppskattat det här extremt detaljerade liksom, som du nämner här, Thomas. Men sen är det väl också så att jag, Harry Martinson är ju den som hans liv och person och poesi på något vis förkroppsligar den här rörelsen från landet, alltså att vara nära det nära bondesamhällets livet in i stan. Och sen längtan tillbaka till det här, till en romantiserad bild av det som har gått förlorat. Han har ju också lite så här Dan Anderssonska kvaliteter. Någonting står och vädjar i de djupa skogarna. Det finns någonting som liksom som lockar där. Och sen, och det här Granskogsfolk är ju hela den dikten som slutar med att ändå är vi vad vi är, ett granskogsfolk. Det handlar ju om att man lever i det urbana livet, men i någonstans innerst inne så är man inte hemma här. Vi bara lurar oss att vi hör hemma i den moderna urbana tillvaron. I själva verket så är det, hör vi hemma där. Och det är i det gamla, och det är inte bara positivt. Det är inte bara positivt att vara ett granskogsfolk. Det är också en ganska karg och krass tillvaro på något vis, blandat med det här liksom existentiellt fördjupade. Tiden lider och vi måste snart avsluta det här samtalet. Jag tänkte att vi skulle göra det med att Thomas, du ska få läsa ytterligare ett stycke ur En vacker dag alldeles strax. Att naturen är en existentiell resurs för oss tre som sitter här och för alla oss som för alla er som sitter där nere, det kan vi nog enas om. På vilket sätt som naturupplevelserna också i någon mån kan vara religiösa upplevelser är något som vi får samtala vidare om i andra sammanhang. Men stort tack för att ni ville komma till Existentiell litteraturfestival, Thomas Bannerhed och David Thurfjell. Era böcker finns här utanför sen och jag hoppas att ni har tid att stanna och signera för de som vill. Tack för det här samtalet. Nu Thomas, ska du få avsluta med att läsa en text. 12:47. Alla dessa iakttagelser av smått och stort, av fågelsång, aspsus och sporgömmesamlingar. Vad ska de egentligen tjäna till? Att benämna och sortera, lägga på minnet och kunna relatera.
Kanske är det helt enkelt ett sätt att finnas till i den här världen. En sorts drift att lära mer och vilja förkovra sig. Ett behov av att få överblick och kunna orientera sig. Som att vilja vara lite hemmastad i språket när man reser i främmande land. Ha en karta i okänd terräng. Inte för att klara sig, utan för att upplevelserna och mötena blir så mycket rikare. Närvaron så mycket större. Oron mindre. Sen har det kanske också något med flykt att göra. Några timmar av uppmärksamhet med kikare i skogen och plikterna försvinner. Och en längtan efter att bli del av något annat. Ge sig in i det lilla, oförutsägbara. Ungefär som när man skriver. Att försöka finna fram till den där formuleringen. Hitta synonymen med ett A i den tredje stavelsen. Fånga ögonblicket som när som helst kan gå förlorat. Som ung brydde jag mig inte om naturen. Jag skulle bli bäst i fotboll och i skolan. Jag skulle skriva i tidningen och imponera på alla andra. Jag skulle tjäna ihop pengar och köra jeep med någon kompis. Eller okej, helst en tjej. Genom Sahara, ner till Mali och Senegal, kanske Nigeria. Till musiken och stränderna och månen. Eller åka till Indien som min kusin hade gjort och blivit intervjuad om i tidningen. Naturen var något som bara fanns, som en kuliss eller något man passerade på väg någon annanstans. Under hela uppväxten bodde jag med gran och björk och vilda djur in på knuten. Hade den stora myren framför husets ögon och halva himlen där ovan. Kanalen och skogen och fågelsjön. Men naturen var liksom ingenting i sig. Den var lika intetsägande som kanske trottoarerna för en stadsunge. Sen blev krogen länge viktigare än skogen. Att sitta på kvarnen av pelikan och hänga på Hannas. Men någonstans mellan 30 och 40 började allt det där eka tomt i mig. Alla blickar man sökte. Allt trånande och konverserande. Att behöva bli sedd för att finnas till. Krogen var nog aldrig mitt rätta element. Inte umgängeslivet överhuvudtaget. Jag var för intrasslad i mig själv. Ständigt på flykt från de som tyckte om mig. En dag stod jag med några vänner vid en busshållplats på Norrmalmstorg. Någon frågade vad det var för ett träd som såg så sjukt ut bredvid oss. Kanske visste jag det som kom från vischan. Nej, jag gjorde ju inte det. Men nöp halvt i hemlighet av ett blad och satte mig med floran hemma i lägenheten fram på kvällen. Det visade sig vara en lind som jag alltså inte hade känt igen. Och tanken for genom mig och kom tillbaka. Detta går inte an. Att gå runt här på jorden i ett helt liv utan att veta vad träden och fåglarna och blommorna heter. Skaffa böcker och läs. Ut i skog och mark och se och hör. Sedan dess har livet blivit rikare. Jag har fått skarpare ögon, större öron och lugnare nerver. Kanske rent har blivit lite mer ödmjuk inför livets gåva. Och ibland, när själva tillvaron har satts i gungning på senare år, med terrordåd, stegrad klimatoro och coronapandemi, har naturen blivit en lugnande famn att söka sig till. Ett rum där man kan stövla in var som helst och få uppleva den lilla ynnest lycka som kallas för undran. Stå och titta på en aurorafjäril mot allt det skirgröna omkring. Sitta och lyssna på näktergalen och undra hur det ens är möjligt. Nypa av en styrmorsviol eller liljekonvalj och bara känna wow.